fått in en önskelista från Axel i Norrköping. En önskelista? Vad önskar du för något? Titta! Ja, hej på er! Ja, trevlig anmäling. Ja, herregud, det närmaste julafton med paket och du kommer på besök på Kalanka på TV. 10 dagar! 10 dagar kvar! Herregud vad tiden går. Och 10 avsnitt av Stjärnan. Mm. Och igår var det Lucia. Hoppas ni var utklädda till någonting som ni tycker är trevligt. En Lucia eller en pepparkaksgubbe. Ja, och nu tänder vi det tredje ljuset, det näst sista ljuset. Alltså. Ja. 3/4 alltså. Mm. Och där är det tänd. Oj, det var det här stora. Ja. Fast i varje adressspecial så har vi också plockat fram ett litet klipp. Och det har vi gjort i damer så vi har rotat långt ner. Ja, 1250-talet. Ja, och ja, vi kan kolla nu. Ja. Ja, stakar Stina. Jag ligger upp med julebrottet och hittar barnen med inte degen. Aj, är du trött på julen Stina? Ja, jag är jättetrött på julen. Men då vill jag sköna barnen att du ska ta sådana nya tidsmedel. Det bästa tidsmedel i hela världen nu. Tänk vad